vad ska jag säga då? Jag ska presentera mig. Karin Spännare heter jag. Jobbar på Segerstad skolan. Tillsammans med Karin där. Jag jobbar jättemycket med film. Animerad film på fritids i många, många år. Och i skolan också. Som sagt, vi var nog föregångarna. Sen kom Hollywood efter oss. Och anledningen till att jag tänkte visa lite på garageband här. På iPads. För att nu läser jag till musiklärare. År 1-6. Och vi ska ju använda digitala verktyg i musikundervisningen. Redan från år 4 kommer det till. Och som det ser ut i Bollnäs kommun så finns det inte så himla mycket verktyg. För garageband är ju liksom gjort för Mac-datorer och det finns ju inte i Bollnäs kommun i alla fall. Och då har det funnits något annat gratisprogram som heter Mixcraft eller något som är ganska komplicerat om barnen ska använda det. Och meningen är väl att barnen ska använda det. Och här är det så käckt. Så här kan man skapa sin egen filmmusik. På ett enkelt sätt. Om man kollar så här finns det en uppsättning av instrument. Och om man använder de här som heter smart. Som är markerade som är smart runt. Smart drums eller smart piano eller smart strings. Då kan man göra så här. Att de kan, man slumpar här. Man trycker på den här tärningen här nere. Nej, den vill jag inte ha. Nej, den vill jag inte ha. Jag kan till och med göra så här att jag byter trumset. Bland annat. Nej. Nej. Nej, kanske. Kan jag spela in här om jag tycker att jag är nöjd med det här. Då spelar ni in 8 takter. Så kan jag ju loopa den där sen om jag vill. Jag tar ett annat instrument också. Jag kan ta, jag lägger väl på lite keyboard kanske. Och vi ska titta på inställningen här också kanske först. För här ser ni att tempot och tonarten är liksom förvalt. Så vill jag byta tonart så kan jag göra det. Och då föreslår den i andra ackord här i pianot som ni ser. Snabbt vill jag se tonarten här. Då kan man också, det är så himla smart, på autoplay här så kan man välja. Så kör de lite också. Kan jag spela lite så här, jag är inte musiker. Men jag kan ändå liksom bestämma hur ackorden ska gå här. Jag spelar G, spelar C. Spela A-moll. Många rocklåtar är gjort på 4 ackord. Kan bestämma att jag kör den där ackordföljden och så spelar jag in den där. Jag vet inte hur trummorna låter till det här. Grand piano har jag. Trummorna lite kortare där. Om man vill se hela menyn då klickar man på den här lilla ikonen bredvid instrumenten här uppe. Då ser ni, nu ligger mina 2 ljudspår som jag har gjort här hittills då. Jag tror man kan ha 8 stycken eller något. Det är lite begränsat men samtidigt så tycker jag att begränsningen är bra. För att det blir inte så mycket att hålla på och juxa med för ungarna. Och vi hade ju den här filmväskan, lånade vi ju. Och ungarna gjorde ju låta på fritids. Hela tiden. Bara man hade visat dem lite grann. Och det blir jättebra ljud på sången. Jag är grymt imponerad. För när man har hållit på med ljud i datorer så brukar det brukar oftast vara det som strular när vi har hållit på med film. Och få bra ljudkvalitet på berättarröster och sånt där. Men helt fantastiskt. Man bara sjunger liksom här. I den lilla micken. Och det blir jättebra ljud. Så det är jag lite fascinerad av. Kan man förhandsgranska här då. Jag kan också tona ut filer och lägga på mer instrument. Jag kanske vill ha stråka på det här nu. Om man dubbelklickar på dem så kommer det upp lite val sådär. Jag kan ju loopa den här.
Då fortsätter den och går och går och går. Till exempel. Det finns ganska många smart instrument att välja. Vill man då, alltså, är man duktig att spela så där, då kan man ju ta ett vanligt keyboard och spela. Får man spela själv. Men just de här smart instrumenten är otroligt fantastiska, tycker jag. Och så just det här att den här autoplay-grejen kan man välja. Och samtidigt som jag ändå styr det lite hur jag vill att de ska lägga på den, så har man ändå på något sätt skapat musiken. Det är inte helt förbestämt hur det ska låta eftersom det är jag som spelar. Oj, så den vill jag visa er. Jag tror att det snart har gått 7 minuter. Det tror jag. Ja. Applåder! Det kom en fråga där, hur får du över till datorn om du skulle vara där? Och då är det väl bara synka i iTunes som är... Nej, SoundCloud använder. Ja, SoundCloud såklart. Som du använder. Ja. Kan du plocka ner den från SoundCloud sen då? Yes. Då får du den som en MP3-fil. Det kan man ju göra. Om man tillåter, men det bestämmer ju själv. Ja, om man tillåter det. Ja, nej, men SoundCloud använder jag. Annars är det iTunes då.